Hörni, alltså välkomna till ett nytt avsnitt av Lotta möter. Och idag, då ska jag träffa en amazonkvinna. Ja men alltså hon har gett Hollywood-glamouren ett ansikte. Hon är, har gett bubbel ett ansikte, alltså så som jag har gett snuset ett ansikte. Så ska hon nämligen ut på en ödö i Stilla havet. Slags Robinson, där de ska bo där på en ödö, hon och massa kändisar. Och jag kan ju säga så att det ska bli väldigt spännande, det måste jag säga. Och hur förbereder hon sig? Det undrar jag också, det ska jag ta reda på. Så att idag i Lotta möter ska jag träffa Maria Montazami. Nu kör vi! Jag måste ju få fråga, för du är ju en Hollywoodfru. Hur förbereder sig en glamorös Hollywoodfru för det här äventyret? Vi håller på att ordna inför den bästa semestern ever. Eller ja, filminspelning blir det. För jag ska vara med i The Island Sverige. Vad är det här med The Island? Och det betyder, då ska din gubbe, han ska ju vara med. Gud vad kul, han kommer bli solbränd som bara den, han kommer stekas där i Stilla oceanen på den här öde ön. Och vi ska då leva där tillsammans och vi ska försöka vara som survivors. Hur förbereder sig en glamorös Hollywoodfru för det här äventyret? För att jag ska kunna överleva så vill jag ha lite bubbel, jag vill ha några jättefina middagar, jag vill ha en bastu. Vi har några grabbar från Polen som kommer att bygga den här bastun. Vi har fixat bubbel, kallt, gott, vitt bubbel. Jättemycket importerat av kaviar. Det ska vi också ha med. Gör du det här till 100, minst 100%. Och sen hoppas jag på goda vänner, jag hoppas på musik, jag hoppas på fina samtal och minnen. Jag förstår, lycka till Maria, det måste jag säga. Alltså hon är ju stark, hon är power. Och med det där hålet så blir hon ju verkligen power. Och nu får vi se vad som händer när hon träffar soldoktorn. Får vi se om han bränner ihjäl sig, det vet man ju inte. Men så här, jag kan säga så här att nästa gång vi ses, då ska vi möta någon helt